ingen i Gnosjö som utknappar. Hur fan lustig det är. Hej, jag heter Elna Nyborg. Jag är 12 år och går här på Sundemo skola. Jag bor i Gräs som är 7 km söderut. Jag är med på ett dialogmöte här ikväll där vi pratar om hur vi kan förbättra och utveckla samhället. Jag är så pass ung så jag kan vara med och utveckla framtiden här i Sundemo och Hagfors kommun.